sjutton ska jag göra en film om idag? Jag måste hitta på någonting som är riktigt spektakulärt och som verkligen fångar tittaren. Ja, jag vet inte sjutton vad det skulle kunna vara för någonting. Men jo, vänta. Om jag gör en film som jag spelar in i 4K, 120 bilder per sekund, så kan jag göra en sån här riktigt läcker slow motion film. Eller i alla fall vissa delar i slow motion. Ja, men det gör jag. Hallå, välkomna! Idag ska det bli en riktigt häftig film. Så häng på nu allihopa. Gå inte därifrån. Ja, men det var riktigt gött att solen tittade fram. För i morse när jag var ute och gick med Lipton, våran hund, så mitt under promenaden så öste regnet ner verkligen, så vi blev dyngsura. Och sen när vi kom hem, vad tror ni hände då? Ja, då började solen skina. Jag kämpar mig upp för den här lilla branten här, får vi se vad som händer. Jag har gått och väntat ut lite grann det här tillfället att komma ut i skogen, för att i förmiddags så regnade det på ordentligt. Men nu börjar faktiskt solen spricka upp här, så att det är riktigt skönt. Jag måste erkänna att jag har fått ett litet återfall. Idag tar jag med mig bara mitt 135 mm 2.0 L-objektiv. Jag vet, det är helt sjukt. Men det är så jäkla gott objektiv. Man får den här krämiga, goda bakgrundsoskärpan. Så det är det objektivet jag kommer jobba med mycket. Så, välkomna att hänga på ut i skogen. Ja, men det är ju ofta detaljer man får jobba med i landskapet. Och det är som ni vet, som jag brukar säga, så ha inte för bråttom där ute i skogen när ni letar motiv. För att då är risken stor att man missar någonting helt enkelt. Ja, men nu ser jag framför mig här, så ser jag en lite knotig gren med lite roliga former. Så att jag tänkte att jag får jobba lite grann med den i det här lite mulna landskapet. Så häng med, så kollar vi på den grenen och ser vad man kan göra för någonting. Ja, ibland kan man ju faktiskt ångra sig att man bara tog med sig 135 mm objektivet. Men då tänker jag så här, att varför inte använda den kameran man alltid har med sig. Och mobiltelefonen, och där är en iPhone 14 Pro Max. Och den kan ju fota i råformat och 48 megapixel på själva huvudkameran. Så att det blir inte så jäkla tokigt ändå, tycker jag. Jag ska ta på bilden här så får ni se. Alltså för landskap och detaljer eller lite större landskap så blir det faktiskt ganska bra. Man får ju absolut inte något kort skärpedjup och så vidare, men det är inte alltid man vill ha det när man är ute och fotograferar. I det här fallet så tycker jag inte man behöver något speciellt kort skärpedjup, utan man vill ha skärpa genom hela bilden. Och då blir det ganska bra med den här faktiskt. Får se vad ni tycker. Så där, men vi lämnar den här krokiga grenen. Och säger tack så mycket till den för att de ställde upp som både lite sittplats och som motiv. Jag kom faktiskt på mig själv att det är riktigt kul att filma de här B-rolls movies, de här inklippsfilmerna ni vet, som man lägger emellan. Ja, det är riktigt kul verkligen. Så att det finns väl lite risk att det blir väldigt mycket sådana härliga slow motion åkningar
istället för kanske inte så mycket bilder. Men det viktigaste är att ha kul, tänker jag. Du är väl fortfarande kvar, va? Fortsätt kolla på video. Jag vet inte om ni har tänkt på att de senaste filmerna, eller ganska många filmer tillbaka, så har jag haft lite sådär halvtråkigt ljud. Kvaliteten har inte varit sådär perfekt. Och det har varit svårt att ställa in det ordentligt och svårt att bli av med vindbrus och allt sånt där. Men nu testar jag faktiskt att köra en trådlös mygga där. Ni ser, det är en sån Röde Go Wireless och då kopplat till The GoPro Hero 11. Så att, men vad tycker ni? Är det här bättre ljud än vad det brukar vara i mina såna här vloggvideos? Skriv gärna en kommentar så vet jag om jag är på rätt spår. Jag sitter här och funderar på hur viktigt det är det här med att det är soligt och fint väder när man är ute och fotograferar. Jag är inte så säker på att det är jätteviktigt egentligen. För om ni tänker att när det är helt soligt, helt klart ute, så blir det ganska hårda kontraster i landskapet. Det är väldigt stor skillnad mellan det ljusa och det mörka. Och det kan ju vara rätt svårt att hantera och svårt att exponera på ett bra sätt. Och jämfört då när det är mulet ute, då får man liksom en ganska jämn ljussättning i landskapet som gör att man får inte de här hårda kontrasterna mellan ljust och mörkt. Vilket gör att det blir lättare att exponera bilden. Ja, idag kör jag med mitt, jag sa ju tidigare att jag fick ett litet återfall. Jag kör med min Canon. Det är min Canon-kamera, EOS R. Och den har jag då satt på ett EF 135 mm 2.0L. Ett riktigt favoritobjektiv verkligen. Och så använder jag den adaptern från RF-montering i kameran till EF-objektiv. Funkar alltså utmärkt. Så om ni är på jakt efter ett riktigt bra objektiv som man kan ha både i naturen, landskapsfotografering, hitta små härliga detaljer och då kunna sätta ett riktigt kort skärpedjup. För den har ju bländare 2.0 och brännvidden är 135 mm så att det blir ju väldigt härlig bakgrundsskärpa. Och sen funkar objektivet också väldigt bra för porträttfotografering. Jag vet att många använder 85 mm för porträttfotografering. Och det är absolut inget konstigt med det. Men 135 mm går också alldeles utmärkt. Får man hålla lite mer avstånd till modellen som man fotograferar bara. Så nu tänkte jag att jag fortsätter att leta lite detaljer och fina motiv ute i skogen. Så jag tycker att ni hänger med. Här hittar jag ett par schyssta stenar. Ja, men det här kan man ju absolut göra något kul med. Och inte bara det. Schyssta stenar där. Och där borta. Lite schyssta krokiga träd. Och där borta också. Ja, men en riktig guldgruva. Vi ser vad vi kan hitta på här då, så att häng på bara.
Ja, men ni kanske känner igen det lite grann att ibland kan det vara lurigt att komponera ihop den här liksom perfekta, starka kompositionen. Men då kan ett tips vara att använda sig av sådana här ledande linjer som till exempel en stenmur och lägga den lite grann i en diagonal i bilden. Det brukar ofta ge ett starkt och bra intryck. Men jag hoppas att ni tyckte om den här fotovloggen. Den var lite annorlunda än vad jag egentligen först hade tänkt mig. Jag tänkte först att det skulle vara ett fokus på fotografering. Men jag tror det blev nog mer fokus på videofilmning och häftiga sekvenser i slow motion. Men skriv gärna en kommentar om ni tycker att det var inte så jäkla tokigt att lägga in lite sådana schyssta grejer. För att då kan jag fortsätta med det. Okej, men hoppas att ni tyckte det var kul och att vi ses snart igen. Ha det gott, hej då!